Hej! Idag ska jag visa min första testagram-recension och min andra testagram-öppning. Och det här är lite annorlunda. Jag brukar göra sådana recensioner och öppningar vad det gäller Glossybox och Lookfantastic-boxen och så vidare. Och då har jag ju produkterna här som jag kan visa och så här var de och så vidare. Det har jag inte för det här i det här fallet, för det är mat och jag känner inte liksom för att samla på mig så här gamla kartonger och påsar och så är det lite småäckligt också. Så att de skickar ju med en sån här ett produktblad. Och nu inser jag precis att den här är ju, man kommer inte se för det kommer lysa igenom. Så jag lägger en grej bakom. Så jag tänkte liksom peka och säga. Och den här var ju första gången så jag har kladdat lite på den, men det får ni stå ut med. Jag börjar helt enkelt. Och får vi se vad ni kommer ihåg. Ska jag försöka hålla upp så här. Först så var det ju då en Santa Maria kyckling spice mix. Som såg ut sådär. Hoppas att ni ser. Den var jättegod. Vi gjorde faktiskt precis enligt receptet med så här. Inte pitabröd utan tacobröd. Såna här stora. Och sen så kyckling, stekt kyckling och sådana här kryddan. Och den var jättegod, den var lite stark. Så här lagom stark, god. Och sen så var det inga sådana här E-ämnen och grejer i. Så kan absolut rekommendera den. Det är väldigt bra tycker jag när jag skippar sånt i. Sånt som det verkligen inte behövs i. Det behövs säkert inte i någonting, men det där är ju verkligen onödigt. Sen så var den här Jupp, Läkerol Jupp Melon Sour. Den lilla påsen som är såna här pastiller som är sockerfria och jag har för mig att om det var det var stevia i den här också. Den här är helt okej. Okay. Det är ju inget som man sitter och äter så här ågodis liksom, utan det är mer så här nu skulle det vara gott att suga på någonting. Och jag brukar ha den i bilen lite så här panik. Man måste ha någonting i munnen bara. Just den här smaken kommer nog inte jag köpa. Jag är inte så jätteförtjust i sura godisar. Och jag tyckte den var lite menlös kanske. Jag har smakat de andra, lakrits, det finns en grön. Och så har jag för mig att det finns en till som jag inte kommer ihåg. Men jag har för mig att jag tycker alla de är godare. Men det var helt okej, det var liksom absolut inget fel. Alla de här produkterna, de recenserar man på deras hemsida, Testagrams hemsida. Så jag har skrivit några rader och så har jag givit ett betyg till de här sakerna. Sen fick man Risenta proteinflingor som såg ut så där. Det här var så här supernyttiga, kändes det som, flingor som var lite djurmatsvarning för min del. Om ni fattar vad jag menar, så här lite stabbigt på något sätt. God smak, för det smakade kanel här för mig och äpple, ja, det gjorde det. Men jag tycker inte riktigt om konsistensen. Jag tyckte den var lite grann tråkig. Sen var det en Kiviks musteri lättdryck vattenmelon. Den tyckte mina barn om jättemycket. Jag tyckte den var lite mesig, men de gillade den. Och sen var det Nelly Delis salty licorice. Ja, hur man uttalar det. Lakrits helt enkelt. Den här trodde jag inte jag skulle tycka om. Det var också stevia. Det var mer som godis. De var skitgoda. Riktigt såhär lakrits salt lite såhär. Jättegoda, jättegod konsistens. Älskade dem, barnen tyckte också att de var jättegoda. De här var också jättegoda. Tutti frutti sour. Och då tänker ni så här, men du sa ju nyss att du inte tycker om sour. Nej. Jag önskar att de inte var sour, för det var jättegod konsistens på dem. Och jättegoda smaker och så. Men det var lite för surt för min del. Men jag fattar grejen. Goda. Sen var den här godmorgon fiberdryck. Usch. Det här var välling. Jag tycker inte om välling. Jag fick ett av mina barn som är 12 år och smaka på det. Han tyckte det var så där. Sen gav jag bort det till min svärmor faktiskt. Och jag har glömt att fråga vad hon tyckte. Sen var det svenska landchips, gräddfil och lök. Ingen nyhet utan det var ju en gammal. Den är lite för mesig. Eller om den här påsen var för mesig. För jag tycker att det skiftar väldigt mycket från påse till påse. Alldeles för lite salt. Tycker jag om den. Och sen den sista, Bravo Bay Boost Chia fullvärdeskupong. Man fick en kupong på den där. Och jag har inte fått tag på den. Jättetråkigt. Så att får jag tag på den till nästa månad så kan jag berätta om hur den är. Så jag har nog kanske letat på fel ställe. Jag har ingen aning. Så det var lite blandat och gott. Det mesta var ju helt okej. Men det var väldigt kul att prova, tycker jag. Jag tycker jätteroligt. Och nu har jag då som sagt fått nästa månads testagramlåda.
som jag ska öppna lite raskt här. Eller den här redan öppnat, jag ska visa. Och det jag sitter och håller i som jag hade som bakgrund, 50% rabatt på Veleda. På en valfri produkt ur Veledas sortiment. Då ska vi se, om det var något till blankett. Jag vet inte var den har försvunnit. Här har vi Skogens surdegskex. Som ser ut sådär. Ska bli spännande, jag gillar sådana små kex. Se hur de smakar. Sen så var det ett paket Flora, 100% växtbaserat. Flora har jag inte ätit sedan jag var liten. Och det här är inte Flora i, utan det ligger en kupong här i som man får gå hem på hutar i affären. Så det är frågan om jag gör det eller inte. Jag är inte så säker på att jag tycker om det, samtidigt kan det vara kul att få prova. Jag vet, vi får se. Det är onödigt att hämta ut om man inte kommer att använda det, men jag bestämmer det sen. Sen var det... Nu ser jag att det är en sak som saknas här. Jag kan peka på den. Det var Risenta frögröt. Den. Och det beror på att mina familjemedlemmar har redan börjat äta den. Och de tyckte den var jättegod. Det är en... vad ska man säga? Gröt som man blandar med vatten. Och kokar på spisen i 5 minuter eller någonting sånt där. Och det var både nötter och... typ dadlar eller någon fruktaktig grej. Så att det var nog lite rolig sådär. En rolig gröt. Jag ska prova den också någon dag. Sen var det sikh kebab mix. Den. Sen var det då kryptoniter. Sur och salt smultron. Mjuka kryptoniter. Hårda kryptoniter är jättegoda, men mjuka kryptoniter vet jag inte. De här måste vara nya. Smultron är ju gott. Så här ska vi smarja och prova. Sen var det en liten tub från Veleda. Sea Buckthorn Body Lotion. En pytteliten body lotion. Vet inte om jag provade den förut eller inte. Men... i alla fall. Sen så... nu hittade jag några lappar. Sen var det den här Ice... va? Jaha, den, okej, nej förlåt. Vi tar den här istället. Green Choice jordnötssmör on the go, 5-pack. Och den här, ett av mina barn provade, det är liksom portionsförpackningar. Så, 15 är det. Jag har inte provat dem än, så det ska jag göra. Och jag ska försöka prova så mycket som möjligt av det här och säga vad jag tycker. Nu har jag redan säga vad några andra i familjen tycker om vissa saker. Men hur som helst, jag tyckte det var en lite kul grej med... portionsförpackningar, jordnötssmör. Och sen var det en sista sak som inte ligger här i. Det är också... jo! Vad dum jag är. Den ligger visst här i, men jag har lagt den i kylskåpet. Ice Slim Dark Latte Löfbergslila. En sån här kaffedryck. Jag ser inte det här så där. Den, och jag dricker inte kaffe. Så att jag kan inte smaka den, men jag ska be någon annan göra det åt mig. Får se hur den smakar. Och här var den där lilla Flora-kupongen. Och sen så var det en liten broschyr från Santa Maria. Det fick man förra gången också. Ja, det var det. Jag återkommer om en månad och berättar. Tack för att ni tittade. Ha det bra. Hej.